4 1 4 4 U školi osobe I skolan personer Gdje smo mi ja Var är vi jag Var är jag? Vi Mi ja smo i ti. Školi Jag och vi du i skolan Jag vi och du. Är i skolan Nas imamo Dvoje. Nastavu Vi två Vi har lektion Vi två Vi har lektion On Han Ovo su Han Učenici On i ona Det där är eleverna Han och hon Det där är eleven Han och hon Ovo je njih učiteljica Det där De är båda. Lärarinnan De Det båda där är lärarinnan Muškarac Ovo je razred Mannen Det där är klassen Mannen. Det där Gena. Är klassen. Kvinnan. Kvinnan. Što radimo? Diete. Vad gör vi? Barnet. Vad gör vi? Barnet. Učimo. Vi lär oss. Jedna obitelj. Vi lär oss. En familj. Učimo en jezik. Vi lär oss ett språk. Moja obitelj. Vi lär oss ett språk. Min familj. Min familj. Učim engleski. Moja obitelj Jag je ovdje. Jag lär mig engelska. Min familj Jag lär mig är här. Engelska. Min familj Učiš är här. Učiš spanjolski. Du Jag lär dig spanska. Ovdje. Du lär dig spanska. Jag är här. On Jag är här. Uči njemački. Ti si ovdje. Han lär sig tyska. Du är här. Han lär sig tyska. Du är här. On Učimo je ovdje francuski. I ona je ovdje. Vi lär oss franska. Han är här. Vi lär oss franska. Och hon är här. Han Učite är här. Talijanski. Och hon är här. Ni lär er italienska. Mi smo ovdje. Ni lär er italienska. Vi är här. Oni uče Vi ruski. Är här. De Vi lär sig ryska. Ovdje. De lär sig ryska. Ni är här. Ni är här. Učiti jezike je oni interessantno ovdje. Att lära sig språk de är intressant. Alla här. Att lära de sig språk alla här är intressant. Želimo razumjeti ljude. Vi vill förstå människor. Vi vill förstå människor. Želimo razgovarati s ljudima. Vi vill tala med människor. Vi vill tala med människor.